Ni ska hemskt välkomna hit allihop till hearing nummer 2 kring den värmländska klimat- och energistrategin. Idag ska vi prata om effekttoppar i elanvändningen. Det här är ett område som har lite amöbalikt bytt lite benämningar, och det kommer ni märka under presentationen här att ibland så pratar vi även om värmeförsörjning. Och när vi sen börjar prata om metoder för att göra någonting åt det här som vi har definierat som ett problem, så pratar vi uteslutande om effektiviseringar av olika slag. Men det här är någonting som vi kommer att återkomma till. Så att bli inte förvirrade om ni tycker att det är lite olika benämningar på de här tillställningarna. Roligt att se så många här. Precis som förra veckan så är det ett tecken på att det finns ett intresse av att diskutera de här frågorna. Och det är verkligen det är verkligen syftet med dessa hearings. Att alla ni som är här ska få en ärlig chans att komma med bra inlägg, inspel till den energi- och klimatstrategi som vi håller på att skriva samman och som ska förhoppningsvis vara lite vägledande för det energi- och klimatstrategiska arbetet under ett antal år framåt här i länet. Som sagt, det här fokusområdet, för att vara fokusområde, har varit en smule ofokuserat och har flyttat omkring lite grann i sin definition. Det började med att vi pratade om användningen av marginalel, och det var lite slarvigt formulerat av mig, vilket Jörgen Persson kommenterade så småningom, att marginalel är ju alltid den el som används på marginalen. Det var på jakt efter det fenomen som vi ska återkomma till, att basen i åtminstone svensk och nordisk elkraftsproduktion, den har ju inte så jättestor klimatpåverkan eftersom det mest handlar om vatten och kärnkraft. Men sen när man då kopplar på mer kraftproduktion vid extremlägen, då får man mer inslag av fossilkraft. Det här vet jag att Lotta kommer att problematisera lite grann, men det är en grundutgångspunkt så att säga. Vi kommer i arbetsgruppen att fokusera på effekttoppar. Till att börja med så började vi titta på elanvändningen. Men vi gled också in på värmeförbrukning. Och vi har alltså diskuterat fjärrvärmefrågor rätt mycket i den här arbetsgruppen. Men som sagt, överallt i Europa så hänger åtgärdspaketet som handlar om effektiviseringar. Och hur vi får till så bra effektiviseringar som möjligt. Och jag vet att väldigt många av er här i publiken har arbetat mycket med de här frågorna. Och har många goda idéer om hur man inte bara får till en effektivisering, utan man får till en effektiv effektivisering också. Att man gör de bästa insatserna av olika aspekter. Men med de kringelkrokarna så ska vi börja kika på vad det här området egentligen handlar om. Eller allra först så vill jag snabbt för de av er som är nya för dagen ge en liten kort bakgrund. Det är ju så att på länsstyrelsen så arbetar vi utifrån regleringsbrevet, som är den årliga samlingen uppdrag som regeringen ger oss. Och det har sett ut ungefär så här under de senaste 4-5 åren. En punkt som har handlat om att vi ska utveckla regionala klimat- och energistrategier i bred samverkan med länets aktörer. Argumentet är alltså att det inte är så stor vits att vi sitter på vår kammare och hittar på saker, utan det här måste vi diskutera fram tillsammans. Så det är därför vi har haft arbetsgrupper, det är därför vi har ett klimatråd, och det är också därför vi ordnar dessa hearings. Så att det här är en del i vad vi kallar för den breda samverkan med länets aktörer. Det finns också sedan snart 3 år tillbaka en länsgemensam vision, det så kallade klimatuppropet, som då slår fast att man vill ha ett klimatneutralt Värmland senast år 2030. Och många av er har hört tidigare att det kan vara lite problematiskt att använda uttrycket klimatneutralt. Jag tycker för egen del att det viktigaste fokuset är att fundera på hur vi ska kunna få ner fossilbränsleanvändningen på olika områden till så åtminstone så nära nollnivåer som någonsin möjligt. Det här alltså, det senare är alltså någonting som vi har hittat på i länet själva, och årtalet har vi också hittat på själva. Men det går ju hyfsat i fas med en del andra nationella och internationella ambitioner. Man har organiserat ett klimatråd, en sammanslutning av personer som företräder en väldigt massa olika intressen i länet. Och sen 1,5 år tillbaka ungefär så arbetar vi i 6 olika fokusområden, varav detta dagens tema då är ett av de 6 fokusområdena. Förra tisdagen diskuterade vi förnybar energiutvinning, och idag så ska vi diskutera effekttoppar. Och nästa tisdag så ska vi diskutera den översta punkten, vägtrafik. De 3 andra tar vi inte upp i den här formen. Det finns alla möjligheter att diskutera åtgärder på de områdena också, men vi gör det inte i form av hearings. Ni är hemskt välkomna om ni har synpunkter på dem. Snabbt bara om tidplanen. Det har kommit till ett uppdrag till under resans gång. Länsstyrelsen har fått i uppdrag av regeringen att diskutera, också i bred samverkan med sina länsaktörer, möjligheterna att till år 2050 skapa ett Värmland, ett län som inte alls påverkar klimatet överhuvudtaget. Det är då en del av
Sveriges del i EUs åtagande till de internationella klimatförhandlingarna. EU åtog sig att ta fram en roadmap 2050 som då ska beskriva den här processen, och det är en liten del i detta. För det enda målet så ordnar vi en temadag måndag den 20 februari som jag härmed har bjudit in er alla till. Vi ska också vara här på CCC då, men det blir en heldagstillställning, säg från 10 på förmiddagen till 4 på eftermiddagen. Många av er hoppas jag har nåtts av den kallelsen tidigare. Vi bestämde när det här färdplansuppdraget kom på vårt bord efter semestrarna i somras att vi ville samordna i tid arbetet med klimatstrategin med färdplanen. Det är egentligen väldigt mycket samma diskussion. Den förs med två olika tidshorisonter. Klimatstrategin har 2030-målsättningen i fokus. Färdplanen blickar lite längre. Tillåter oss att vara lite mer visionära. Vi hade alltså en hearing förra tisdagen om förnybar energiutvinning. Vi har en om effektivisering idag, en om vägtrafik. Vi kommer att träffa, det är kanske mest för kuriosa, men vi kommer att träffa de värmländska riksdagsledamöterna och få tillfälle att diskutera frågorna med dem. Och vi kommer att ha ett till möte med Klimatrådet som jag pratade om tidigare den 23 februari. Och sen har vi då alltså en dryg månad på oss att göra slutputsen på det här arbetet och få ett beslut i laga ordning av formellt till landshövdingen som ska skriva på det hela innan det skickas in. Och det ska vi då reda ut under mars månad. Så det är en ganska tajt tidplan, men ibland är det ganska nyttigt att jobba under press. Det blir mer och bättre gjort i sådana sammanhang. Jag skulle vilja börja här annars. Det här är faktiskt utsikten från mitt arbetsrum där jag sitter och jag, när jag sitter hemma och jobbar i mitt radhus på Herrhagen. De av er som är väldigt väl bevandrade i branschen känner igen skorstenen från kraftverket i Yttre Hamn. Det här är en alldeles jag behöver ingen utomhustermometer där jag bor. Jag kan på morgonen titta ut och så kan jag titta om det ryker om den här skorstenen eller ryker om denna skorsten, då vet jag att det är mer än 4 grader minus. För 4 grader minus går det här kraftverket igång. Och det är alltså ett kraftverk som stödjer fjärrvärmeproduktionen ute vid Hedenpannan med extra värme eftersom belastningen blir högre ju kallare det. Och det här kraftverket går på olja. I vinter har jag inte sett den här rökplymen många gånger. Nu är det ju en period framöver här där det ryker. Men annars har det inte varit många gånger jag har sett den här rökplymen. De två förra vintrarna såg man den tämligen konstant hela vintrarna igenom. Så att det här är en väldigt, väldigt bra indikator för min egen del. Både för att veta hur kallt det är ute och för att veta någonting om hur kraftproduktion och fjärrvärmeproduktionen ser ut här i Karlstad innerstad. Och det är rätt så mycket det som är utgångspunkten för våra resonemang. Alltså när vi har stora effektbehov, stora behov av både elkraft och fjärrvärme, det är då vi då tar spetskraft igång och så vidare. Och det är då vi i större utsträckning än annars använder oss av fossila bränslen. Det här är ett diagram som många av er är bekanta med. Det är hämtat från Energimyndighetens energiläget. Och där kan man numera överblicka 40 års statistik tillbaka i tiden. Det hade kanske varit mer rättvisande att ha förbruknings- eller användningssidan här. Det här är då tillförselsidan. Jag lägger på det bara för att visa det som många av er naturligtvis är bekanta med, att vi gjorde substantiella minskningar i oljeanvändningen under 80-talet. Mycket för att man byggde ut kärnkraften efter de omdiskuterade eller efter diskussionerna på 70-talet. Ni ser också att vi har haft en ganska kraftig tillväxt på biobränslesidan. Och att det står kärnkraft brutto här, det känner också många av er till. Det beror på att man lite grann indirekt kommenterade faktum att kärnkraften, som ju då ger en tredjedel el och två tredjedelar spillvärme, i störst, alltså till två tredjedelar producerar lite varmare havsvatten än det man tog in. Ni ser också att vindkraften börjar åtminstone avteckna sig lite grann här under de senare åren. Det här är också diagram som vi kan plocka ur energiläget som jag tycker är intressanta. De tre stora förbrukarkategorierna, industrier, bostäder, service och transporter. Jag lägger på det för att visa att under de här 40 åren så har den totala energianvändningen, det här är alltså inte bara el utan det här är all energianvändning, den har varit med variationer beroende på konjunktur och klimat och lite så, tämligen konstant både på industri- och bostadssidan. Inga stora dramatiska förändringar. Vi har en ständigt ökande energianvändning på transportsidan.
Och där kan man förtydliga lite grann genom att unna sig att rita lite grova streck över hela för att se de grova långsiktiga trenderna över 40 år. Vi kan också se att inslaget av fossil kraft i de två översta sektorerna har sjunkit ganska så påtagligt under den här 40-årsperioden medan den har ökat på transportsidan. Vi kan också göra den här mycket grova analysen. Mellan de blå strecken så har ni alltså andelen el inom de här tre olika användarkategorierna. Där vi kan se att vi har haft en viss ökning på industrisidan, en lite kraftigare ökning på bostäder och service. Och det här intervallet på transportsidan är alldeles för grovt om man jämför med verkligheten. Men PowerPoint tillåter inte att man gör mer petigt mellan sträckorna och så var det bästa jag kunde åstadkomma. Min poäng är att vi har inte haft någon substantiell ökning av elanvändningen på transportsidan, inte så att det påverkar den totala elbalansen. Av de tre olika användarområdena så har ni alltså en störst ökning på elsidan, och det är inte särskilt konstigt eftersom en stor del av undanträngningen av olja ur bostadssidan skedde ju genom att man byggde ut användningen av el, både i form av direktverkande el och i form av vattenburen el och värmepumpar och sådant. Jag ska också komma ihåg att vi har en ganska gedigen proportion driftel, alltså för att serva de interna fastighetssystemen. Det är ju en elanvändning som har vuxit ganska markant under den här tiden med allt mer avancerade ventilationssystem och så vidare. Och de här diagrammen tycker jag är intressant att visa därför att jag vill någonstans ändå hävda att det har skett någon sorts effektivisering. Även om energivolymerna har varit ganska konstanta så har det varit effektiviseringar i den bemärkelsen att den specifika energianvändningen räknat per det vi faktiskt gör har sjunkit drastiskt. Det här är alltså olika industribranscher som ni då ser att deras oljeanvändning uttryckt i kilowattimme per förädlingsvärde har sjunkit drastiskt. Och vi ser på elsidan att det gäller de flesta branscher med undantag för massa- och pappersindustrin som ju av olika skäl är bunden till en ganska intensiv elanvändning. Och där kan man också säga att det illustrerar väl hyfsat väl storindustristrukturen i vårt län med tyngdpunkt på massa pappersindustri och järn- och stålverk där vi då har två industribranscher som är extremt energikrävande. Men där man då får lov att tänka att förädlingsvärdet per energienhet har ju då vuxit avsevärt under de här 40 åren. Vilket då inte motsäger det faktum att det finns väldiga effektiviseringsvinster kvar att göra. Och det är lite grann det som är temat för dagen. Ja, några frågor? För oss som lever i den här branschen så ska man nog kunna vakna mitt i natten och uttyda de här förkortningarna. Jag ska alldeles strax gå igenom lite grann. För att börja närma mig egentligen vilka olika instrument, styrmedel, vilka olika begrepp vi rör oss med när vi försöker få grepp om förmågan att effektivisera bättre. Jag kan säga att över detta svävar hela tiden den lite märkliga frågan som vi kommer återkomma till många gånger. En oerhörd massa energieffektivisering är i grund och botten väldigt lönsam. Den vore väldigt bra att göra. Den är inte särskilt svår. Det går ganska fort. Det finns en oerhörd massa rationella argument för att energieffektivisera mycket, mycket mer än vi gör idag. Och ändå så händer det förhållandevis lite. Detta är inte sagt som någon kritik mot det som faktiskt görs, utan det konstaterande att det finns alltid en väldig massa saker kvar att göra. Jag brukar ibland högst ovetenskapligt och för egen del tänka att varje gång jag läser en projektrapport över några som har gått till oss att energieffektivisera, och det kan vara i ett bostadshus, det kan vara en industri, det kan vara på kontor. Och nästan oavsett om anläggning man går in i är ny eller gammal. Och så när man då börjar summera de här insatserna som är jättelätta, de här som handlar om att justera ventilation, trimma belysning, ja, små finliret. Ja, jag ska inte säga alltid, men väldigt ofta i alla fall, så kan man då peka på en sparpotential på kanske 30%. Ni får gärna säga emot mig, men det är den väldigt grova bild jag själv vill teckna. Jag testade den på Lotta före mötet, hon sa inte emot mig då, jag vet inte om du passar på sen. Och det här försöker vi ju på olika sätt närma oss. Och det är det de här förkortningarna då står för. Det finns energikartläggningscheckar. Företag som då förbrukar mer än 500 megawatt, eller som använder mer än 500 megawattimmar, och sen finns det specialregler för lantbruk och så vidare, kan då få stöd
för att göra energikartläggningar som då mycket tydligt ska visa var de viktigaste och bästa insatserna finns att göra. Checkar som jag lite elakt uttryck får säga ganska ofta förblir outnyttjade. Vi har en alldeles utmärkt stab med energi- och klimatrådgivare i, vad säger ni, strängt taget alla Sveriges kommuner. Jag tittar på några här. Alla, säger Viskalotta här. Ja. Sker väl idag med statligt stöd, om jag är rätt underrättad. Va? Just det. Som ju vänder sig, hittills framförallt har vänt sig mot privatkonsumenter, men som nu får utökade uppdrag att vända sig mot små och medelstora företag. Och som åtminstone här i Värmland ska börja jobba en del med transportsidan också, va, Jörgen? Som gör transportaspekten tänker vi sällan på i energieffektiviseringssammanhang, men det är fullt relevant att göra. Energirådgivare har ju funnits i varierande omfattning egentligen väldigt länge i vårt land och har gjort en väldigt viktig insats, men som ni märker, det finns ett oändligt antal arbetsuppgifter kvar framöver. EES, för oss som är i branschen, handlar om energieffektiviseringsstöd. Ett särskilt riktat stöd här under 5 år riktat mot offentlig sektor, kommuner och landsting, som då kan få pengar från Energimyndigheten, alltså staten, för att arbeta, ja, för att bygga upp system kring energieffektivisering i det egna fastighetsbeståndet och i det egna fordonsbeståndet. Det har varit frivilligt för alla kommuner och alla landsting att söka. Nästan alla har gjort det. Vi håller precis på att få den enda av Värmlandskommunerna som ännu inte är med på tåget att komma med på tåget, vilket känns väldigt skoj. Så att snart har vi samtliga 16 kommuner med, inklusive landstinget. Jag plockar fram här lite siffror som ni ska ta med en lätt nypa salt, för att de har justerats en del. Men det här, om man då slår ihop deras egna bedömningar. De hade då i uppdrag under första året att göra bedömningar av sparpotential med utgångspunkt från 2009 till år 2014 och år 2020. Vilka sparpotentialer de själva kunde identifiera. Och slår man ihop det över hela länet, alltså samtliga medverkande kommuner och landstinget, så får man alltså en sparpotential på fastighetssidan 11% till 2014, 17% till 2020. Transporterna ser man en lite längre startsträcka på, men på lång sikt så ser man ganska stora sparmöjligheter här. Det här motsvarar, de här besparingarna 2020, de motsvarar i reda pengar. Lite grann beroende på vilket energipris vi laborerar med. Men jag skulle vilja säga att det motsvarar i reda pengar årliga besparingar på storleksordningen 120-140 miljoner kronor. Och det här är ju pengar som då antingen tas ut via skatten eller via olika typer av kommunala avgifter. Och lite rått översatt kan man säga att vi skulle med de här sparåtgärderna kunna få 120 fräscha miljoner per år att använda inom äldreomsorg eller vad vi nu tycker är värt för att höja välfärden i länet. Idag är det pengar som vi faktiskt mer eller mindre kastar i sjön. Värt att fundera på. Återvänder till den fantastiska listan. Jag tar några förkortningar på ett bredde här. Energitjänstedirektivet är ett EU-direktiv som är bakgrunden till det här energieffektiviseringsstödet. Det finns alltså EU-regler som då stipulerar att offentlig sektor ska bli en föregångare när det gäller energieffektivisering och som har ställt upp ganska långtgående krav. Och det är faktiskt så att om 8 år, 7 år till och med, så är det i praktiken väldigt svårt att bygga en ny barnstuga i Sverige utan att bygga den i passivhusstandard. Och det är inte jag helt säker på att alla kommuners fastighetskontor är helt förberedda på faktiskt. Det kan vi ha som en öppen fråga. Så att det är ganska, om man bara läser direktivet rätt upp och ner, så är det ganska så avancerade ambitioner för offentlig sektor. Och det är naturligtvis väldigt spännande att se om de där ambitionerna kommer att hålla fullt ut och vilken verkan tanken om det goda föredömet och har på övriga kringliggande aktörer, om man kommer ta intryck av offentlig sektor och se hur mycket pengar man sparar genom att bygga och verka på rätt sätt. På väg in är också energieffektiviseringsdirektivet. Det föreligger bara som förslag än så länge. Det har blivit ganska omdiskuterat, som alltid när det kommer bestämmelser från Bryssel. Det som har blivit mest omdiskuterat är förslaget om att man ska tvinga alla offentliga förvaltningar att energieffektivisera, alltså renovera till en väldigt avancerad standard, minst 3% av den uppvärmda ytan, vilket då till exempel många kommunala bostadsbolag menar är en på tok för hög ambition. Men det bygger naturligtvis på någon sorts tanke att man ska skynda på effektiviseringsprocessen, och framförallt så handlar det om att inte enbart stirra på nybyggnation.
eftersom nybyggnation inom offentlig sektor inte är så omfattande. Ja, det är inte någon sektor. Byggnader har en väldigt lång livslängd. Så ska vi enbart vänta på nya byggnader så kommer vi få vänta gott och väl 100 år innan vi har bra energistandard på våra byggnader. Men desto viktigare att vi faktiskt tittar på hur befintliga byggnader kan renoveras till en betydligt bättre standard än vi har idag. Och så till slut en förkortning som inte börjar på E. PFE, som några av er kanske har jobbat ganska mycket med, jag vet inte. Ett särskilt program som Energimyndigheten initierade gentemot de stora energiintensiva företagen. Förenklat uttryckt, man åtar sig att genomföra identifierade energieffektiviseringsåtgärder och utbyte så får man en liten skatterabatt. Det finns andra här som säkert kan berätta mer om utfallet av det programmet än vad jag har i huvudet, så att säga. Naturligtvis ett program som haft viss betydelse för den stora industrin i länet. I arbetsgruppen har vi diskuterat detta mycket, fjärrvärme. Och efter Ares opponering förra tisdagen så har jag faktiskt lagt till begreppet närvärme. För det var länge sedan någon pratade om närvärme. Jag tycker att det är roligt att nämna det. När vi pratar om bostadssektorn och vi pratar om det faktum att vi har en ganska stor andel hushåll som då inte bara har el till sin normala elförbrukning utan även för uppvärmningsändamål, så är det klart att man funderar på möjligheten att få byta den eluppvärmningen mot fjärrvärme, vilket väl låter sig göra i de flesta lite större värmländska tätorter där vi då har fjärrvärmenät. Vi har diskuterat väldigt mycket vad det är som gör att fjärrvärmeutbyggnaden inte är mer en ännu större succé än den redan har varit. Och det har kommit upp ganska många synpunkter på det faktum att det fortfarande är ganska höga anslutningsavgifter, och i det fall man har hus med direktverkande el så handlar det också om att dra in ett nytt rörsystem för den vattenburna värmen som då ska distribuera fjärrvärmen i huset. Och att det där sammantaget gör att en ganska så hög initialkostnad. Jag tror att en villaägare får nog räkna med en investering på kanske 80-100 000 kronor någonting för att kunna ha fjärrvärmen igång, förutom allt praktiskt stök det innebär. Och som sagt, begreppet närvärme som du nämnde förtjänstfullt förra gången var lite grann en värmländsk specialitet för 20 år sedan. Det fanns glada entusiaster som prövade att bygga helt enkelt fjärrvärmenät men i mycket liten skala. Vad blev det av det? Det kanske är så att den dag som fjärrvärmen börjar närma sig sin praktiska ekonomiska gräns i de stora tätorterna så kanske det blir mer intressant att kika på närvärmelösningar och intressant att utveckla goda koncept som gör att man kan introducera närvärme med en bra ekonomi. Jag har inte skrivit upp fjärrkyla här, men det är också någonting som diskuteras. Jag vet att många energibolag är intresserade av köld. Nedkylningsbehoven är stora. I det hus vi nu befinner oss så är faktiskt köldaggregatet den tyngsta energitekniska installationen. Det här huset ska klara av, jag har varit på förevisning här, det här huset ska klara av att hålla ett anständigt inomhusklimat mitt i sommaren med 4500 personer inne i huset. Och då krävs det kylanläggningar. Det hade varit väldigt intressant om det hade funnits fjärrkyla här i det sammanhanget. Och det tror jag Karlstad Energi AB tycker också. Men det tänker jag inte behandla utförligare här, men vi kan ha det i bakhuvudet. Vi har inte riktigt hunnit kartlägga hur stort det här är med direktverkande el i villor, men från Charlotte tror jag som vi har fått en uppgift om 1500 villor i Karlstad. Du ser väldigt skeptisk ut. 3000. Ja, då har jag blivit felinformerad. Då har vi räknat helt bort i tok. I alla fall, då ska vi i så fall sätta 60 GWh som ett antagande. Bra. Och sen har jag gjort någon sorts väldigt grov extrapolering. Karlstad kommun är ungefär en fjärdedel av hela Värmland. Och så har jag tänkt att det har byggts mer direktverkande elhus här. För jag har haft en kraftigare tillväxt där än i resten av länet. Så att det här, ni ser, jag har kursiverat detta. Så att det är en mycket grov chansning från min sida. Har du? Nej, jag vet bara att de städer som växte på 70-talet, de har ju jättemycket direkt el. Ja. Kristinehamn och många städer växte ju inte på 70-talet. De har nästan ingen direkt el alls. Nej, och det är lite grann det som ligger bakom mitt antagande. Men var man landar när man räknar noga, det återstår att göra. Då ska vi börja med att dubblera här alltså. Ja. Jag vet inte, någonstans har varit en miss i kommunikationen. Tur att du är här. Och det gör att vi kanske ska skruva upp den här prognosen. Om du säger 60 gigawattimmar här så kanske vi ska prata med 1,5 någonstans här då, som ett antagande än så länge tills vi har fått räkna närmare på det. Och då är det klart att då blev det plötsligt mer. Ja, det var ju ett understatement som heter duga. Och då kan man konstatera att det här, jag bara gjorde en liten jämförelse, jag utgick från den här siffran som vi alltså måste överge då. Den elmängden överträffar vad
två, jag vill inte säga de kanske största elanvändande industrin, men två stora elanvändare i vårt län. Hagfors järnverk och Rottneros. Nu vet jag att, nu såg jag, var sitter Olle? Där är vi, Olle. Du köper el ungefär 250 gigawattimmar per år, har du sagt till mig. Ja. Och, det är 10 gånger för mycket där, va? Det ska vara 80, va? 0,08. 30, ja just det. Vad bra att ni är här, tack. Vi ska räkna noggrannare på detta. Uddeholm köper el för ungefär samma storleksordning som Rottneros gör. Ja, det var pinsamt. Tack för att du korrigerade. Ja. Ytterligare en aspekt att diskutera är naturligtvis vilka energikrav vi ställer all typ av upphandling. Till att börja med inom offentlig sektor, men det kan naturligtvis omfatta all typ av upphandling. Hur pass noggranna är vi att ställa de mest krav på de mest energieffektiva utrustningarna med mera när vi gör våra upphandlingar. Det här är ju en fråga som jag vet att Jörgen har intresserat sig för. Vi ska återkomma, eller ni håller på att förbereda en utbildningsdag här längre fram, så det ska bli spännande att få lite lyft på de frågorna. En aspekt där jag faktiskt har bett om ett inspel från Olle. Nu har jag hunnit se det också. Du har pratat mycket om den så kallade effektreserven, som jag har förstått är någon sorts frivillig överenskommelse bland tunga energianvändare. Men jag tror att det är bäst att du lägger ut texten här. Olle Dahlin är alltså chef för Rottneros, ska jag uttrycka mig så? Ja. Effektreserven består av två bitar då. Det ena är att man åtar sig att slå igen verksamhet då, som vi i Rottneros har gjort. Så att vi har ett varsel på 15 minuter att vi stoppar hela fabriken om det blir effektbrist i Sverige. Sen finns det en annan del då, att man åtar sig att gå igång med kraftproduktion då. Det här är en frivillig överenskommelse. Man lämnar ett anbud helt enkelt. Det är en omvänd auktion. Den som är lägst får anbudet då. Och det här utnyttjas egentligen bara då när det är absolut kris. Alltså om det är elbrist, ja, sjukhus och nästan ett katastroftillstånd. Min uppfattning är att det här skulle kunna utnyttjas mycket mer offensivt då när man får de här, ja, effekttopparna, pristopparna. Nu vet jag att det är på gång någonting som man säger marknadsanpassning av effektreserven år 2020. Vad det riktigt innebär och vad Svenska Kraftnät menar med det, det vet jag inte, men man kommer att ha någon typ av hearing här inom ett par tre veckor i alla fall. Men jag tror i den här studien så bör vi trycka på detta som en möjlighet. Tack för en utförligare beskrivning. Det handlar alltså, om jag förstår det då rätt, att det handlar om att man lägger bud på vad man är beredd att, på vilken ersättning man vill ha för att man istället stoppar produktionen under de här spetslägena. Ja, precis. Dels har man en fast ersättning för att man är beredd att gå in i detta. Ja. Sen har man givetvis en ersättning då när man slår igen verksamheten och tappar produktion och så vidare. Har du på rak arm koll på vilka aktörer i länet som är med i det här systemet? Ni är det, det vet jag, men eller det kanske är hemligt, det vet jag inte heller. Nej då, det är offentlig upphandling, så ingenting är hemligt. Men jag är tveks. Jag tror nästan att det bara Rottneros i okay. Länet. Ja. Och nu jag skulle bättre behålla mikrofonen för en fråga till här. Du säger att du skulle vilja använda effektreserven på ett mer offensivt sätt. Kan du utveckla hur du skulle vilja att det såg ut? Ja, det är när effekttopparna kommer då blir det ohanterliga priser för oss som industri. Och bevisligen finns det ju de som är beredda att slå igen då för att motverka detta. Och då kan ju, ja, vi kan få en jämnare drift av industrin helt enkelt. Mm. För att när energipriset ökar då, säg 10 eller 20 gånger, så blir det ju totalt ohanterbart. Mm. Ja, som sagt, jag delar din uppfattning att det här är någonting som vi ska titta närmare på. Men det här är naturligtvis på nationellt plan, så att det inte är länsspecifikt så. Men det är en intressant fråga att diskutera vidare. På samma sätt har vi haft upp i vår arbetsgrupp också diskussionen. Vad blir förändringarna kring förslaget om att införa timdebitering för alla abonnenter? Har man sagt, lagt ett förslag på 8 megawattimmar per år, tror jag, va? Alltså man gör någon sorts gränsdragning mellan de flesta vanliga hushåll som bara har den vanliga hushållselen och de som då har el för värme. Om de då får timdebitering, hur kommer det att påverka deras elanvändning, deras elbeteende så att säga? Man kan då
förutspå att man blir ganska försiktig att köpa el under dem. Kanske de ofta, det som ofta är fallet, de kritiska morgontimmarna när väldigt mycket ska igång. Alla ska till jobbet, hus ska värmas, alla ska duscha, arbetsplatserna ska igång. Jag diskuterade den här frågan med en företrädare för Karlstad Elnät här för några månader sedan. Han menade att de effekttopparna de ser här i Karlstad innerstad är snarare knutna till 10-tiden på förmiddagen. De ser en tydligare effekttopp alltså vid det klockslag när de flesta butiker öppnar, vilket jag tyckte var lite intressant. Men det är kanske då lite karaktäristiskt för orter med ett stort inslag av handel. Vi har naturligtvis den här aspekten kvar att fundera också på. I takt med att den internationella utsläppshandeln utvidgas och förhoppningsvis också skärps, ja, förhoppningsvis ur ett klimatperspektiv, så kommer det naturligtvis också att öka intresset för åtgärder som minskar koldioxidutsläppen, vilket ju ofta är detsamma som olika typer av effektiviseringsåtgärder. De blir helt enkelt lönsamma i takt med att priserna för utsläppsrätterna ökar. Ja, de här siffrorna. Nu hoppas jag att jag har skrivit 10-potenserna rätt och så sneglar lite på Jörgen. För den här sammanräkningen har Jörgen Persson på Region Värmland gjort i en rapport som är, väl snart är helfärdig. Jag har sett den i en konceptversion. Ja. Om jag har förstått dig rätt så har du utgått ifrån nationella bedömningar av vad som finns för sparpotentialer till 2000. Alltså det är baserat från snittet 2005. Det är också en enkel uppskattning utifrån de nationella uppskattningarna gjort i energieffektiviseringsutredning, så att säga, om man skulle anta samma effektiviseringspotential i världen, men vad skulle det i så fall bli, så att säga. Ja, precis. Och det bygger också på ett antagande om vad som är idag lönsamma effektiviseringar, vilket naturligtvis, jag vet inte exakt vilka antaganden man har gjort om prisutveckling och så vidare, men det är klart att alla siffrorna rakar i höjden i takt med att energipriset stiger, för då får man ju en annan lönsamhetskalkyl. Men med de antagandena, om jag har förstått ditt resonemang rätt, jag måste passa på att snegla lite grann här, så skulle vi med de beräkningsgrunderna då ha en sparpotential till år 2016 på dryga 2 terawattimmar som då är att sätta jämförelse med den totala energianvändningen, inte bara el, utan den totala energianvändningen i länet på 17,5 terawattimmar någonstans. 12% tror jag blir om man slår ut snittet på detta. Så det är ett annat sätt att börja försöka ringa in vilka potentialer vi har. Och det är klart att sätter man de här terawattimmarna i relation till det vi diskuterade förra tisdagen med potentialerna för olika förnybara energislag och börja diskutera någon sorts självförsörjningsgrad, vilket kan vara pedagogiskt intressant i alla fall, så det är klart att det är en ganska betydande energimängd som ligger och lurar här. De här frågorna ställde jag förra gången. Och de ställer jag idag igen, och det är lite grann där som jag hoppas att diskussionen kan fortsätta. Vi är inte riktigt i mål med de här frågorna när det gäller den värmländska klimat- och energistrategin, utan här finns en del kvar att diskutera och försöka få grepp om. Och en del frågor kanske inte löser nu överhuvudtaget, utan får fortsätta diskutera för framtiden. Vad det är, det är med utgångspunkt från det vi vet och det vi kan försöka räkna oss fram till och det vi kan lära oss som vi bör göra. Vad är mest kostnadseffektivt? Var får vi snabbt utfall? Hur plockar vi de lågt hängande frukterna? Vi måste fundera på vem som gör vad. Jag är ganska angelägen om att vi får en diskussion som klargör vilken aktör i länet som har mest intresse av att driva en viss förändring åt det håll som vi ändå vill. Jag tror inte att det är särskilt fruktbart att vi liksom gör någon sorts fördelning av någon sorts tung ansvarsbörda. Att ja, okej, du tar det där skiten så tar jag den där skiten. Ursäkta uttrycket. Utan att vi snarare ser vilka vinster av olika slag som vi har att göra detta. Och att vi utifrån de analyserna också kan börja fundera på hur vi går tillväga och när vi går tillväga. Naturligtvis löser den alltid bakomliggande frågan om hur vi ska skaffa rätt sorts kapital för de olika investeringarna. Som ibland är stora och ibland är väldigt små. Ja, vi publicerar ju så mycket vi hinner med. Just nu ligger lite efter, men vi ska bli bättre på det. På vår egen hemsida publicerar vi de tankegångar som förs, de resonemang som förs i arbetsgrupperna. Så där får ni gärna gå in och ta del av detta. Och har ni synpunkter som ni vill höra av er till, så har vi en nyinrättad e-postadress som då gäller allt som har med klimatfrågor att göra i länet. klimat.varmland@lanstyrelsen.se. Men det är ju inte så aktuellt just nu. Nu ska Lotta strax ta över med kommentarer på det som jag har pratat om. Och sen blir det tillfälle för er att diskutera på ort och ställe också. Det är väl ett mer effektivt sätt att jobba kanske. Så jag säger tack för mig så länge och lämnar över till Lotta.